matcher. Och vi fick till bara första matchen. Så det var inget lätt. Vi sökte redan i 10 januari gick ju ansökningen ut. Så det var lite krångligt att skriva passnummer och allt möjligt för att bara få ansöka om biljetten. Sören Andersson har lagt ut nära 5 000 kronor för att se en enda Sverigematch. Han och hans kamrater från Avesta i Dalarna tvekade inte en sekund när chansen dök upp. Det är många som säger att det är att slänga pengarna i sjön när man ser mycket bättre hemma. Men det är en jävla känsla att vara här nere. Jag har gått nu på stan idag och det är jävligt kul. Det kommer nog bli ännu roligare ju närmare matchen kommer. Skönt att släppa lös lite, bara skrika Sverige, inte tänka så mycket utan bara skrika Sverige och gå runt och titta lite och se sig omkring, se något nytt. Skulle du skrika det hemma i Avesta, skulle de inte tro att du är klok? Nej, det skulle de inte göra. Gå runt och skrika Avesta AIK eller någonting. Så det är skoj, komma till en stor stad. I regel åker man på semester så åker man ju bara till Grekland och lägger sig på en strand. Men nu får man ju se lite annat. Det här är en aktivitetssemester alltså? Ja, man blir lite kulturell. Sverige! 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 Trots galenskapen är 98% av fansen snälla och glada. Och med en lite väl glada i hatten av all öl. Det är sådana som Benny Hedenborg kallar för A-fans. Benny är svensk polis och han hjälper sina kollegor i Bryssel att identifiera eventuella C-fans. De som enbart åker hit för att ställa till med bråk. Jobbet går ut på att vi ska hitta de här problemsupportarna och sen kapsla in dem så att säga och följa dem så att det går lugnt i vägen hela tiden. Vi går civilklädda och... Stadion i Bryssel, 10 minuter innan match. Glädje men också nerver på ytan. Två berusade fans retar upp sig på en familj från Göteborg bara för att pappan bär på IFK Göteborgs tröja istället för en svenska. Jag vet att du är och förblir var du var.
Alex Andersson. Men än så länge har han inte kommit förbi Leonard. Oj, oj, oj! Vi vill det! Vilket misstag! Vilken ljudning!